på er, jag går ner. Oj, jag får komma lite, lite längre fram till er. Så, och sen flytta upp lite på kameran. Oj, så. Jo, hörrni, som jag sa förut till er att jag hade beställt tre saker från fyndig.se. Jag kan skicka länken där nere, vad den heter. Och jag samarbetar inte med dem. Jag hade beställt från, alltså elgrejer, mobilgrejer och iPad-grejer. Tre stycken. Och två kom väldigt bra tid genom tre arbetsdagar. Och en tog längre tid. För att jag mejlade till dem att jag inte fått det där skalet. Och varför dröjer det så länge? Och sen skulle jag få svar genom 24 timmar. Och då fick jag svar på morgonen där. Och vi ber om ursäkt och sånt där. Men det gör ingenting som kan bli bättre. Man se till på kundservice att vi, så fort ni inte fått dem, så mejla till dem på en gång. De svarar genom 24 timmar. Det tar väl på. Det första köpte jag ett iPad-laddare. För om den går sönder eller så kan jag ta med mig en sån här med mig. Det är faktiskt en sån här laddare som lyser. Det är en grön. Det fanns en rosa, men jag gillar inte rosa. Jag gillar blå, grön, svart. Det är lite olika. Men inte rosa så mycket. Bara mest några kläder. Det köpte jag. Det kommer inte jag bara köpa med hur mycket det kostar. Men jag kan kolla faktiskt så. Kan jag skicka på beskrivningen där nere hur mycket det kostar där. Sen köpte jag ett skal som heter på mobilen. Och den har jag använt på flera veckor. Nu har jag haft en sändning till jag kom hem från Småland. Och det här köpte jag. Det är ett guld, nästan som man har, tror jag, att man har iPhone 5, men det är i alla fall ett skal. Jag tycker om det faktiskt, det här skalet. Jag har haft det i typ en månad nu faktiskt. Och det här skalet som jag sa till er, det dröjde lite länge. Och det är ett iPad-skal. Och det heter, ni har ju sett den filmen, kanske ett par stycken. Och det är Titanic. Jag har inte testat den och lagt in det. I så fall kan jag skicka det, kan jag lägga till lägga den här bilden på Instagram så får ni se hur det ser ut. Så. Så jag tänkte bara visa alla de här sakerna som jag köpte på fyndig.se. Och på beskrivningen kommer jag skicka hemsidan och vad de här kostar. Så hoppas ni mår bra allihopa, så ses vi snart igen. Och nu hör ni, jag har kommit hem från Småland och jag hade jättebra där. Men det kommer bli säkert någon video. Jag bara tyst. Tyckte om resan och sådär. Kommer bli en ny video så snart som möjligt. Och ja, så ses vi snart igen. Hej då!